Hovet bekräftar sorgliga beskedet om prinsessan Madeleine efter alla rykten. Nu meddelar hovet ett för omvärlden sorgligt besked om prinsessan Madeleine. Efter sommarens flytt hem till Sverige har mycket förändrats för prinsessan Madeleine och Chris Wanneel. Vi har sett betydligt mer av den forna Florida-prinsessan och nu börjar familjen vänja sig vid den bitande kylan i Stockholm. Men mitt i glädjeyran kan hovet dela ett för alla kungafans dystert besked. Brännheta ryktet om prinsessan Madeleine. Att Madeleine och familjen flyttar hem till Sverige efter över 10 år utomlands blev fjolårets stora kungliga nyhet. Det börjades omedelbart att spekuleras och viskas, kommer Madeleine börja jobba som prinsessa igen? Borta från Florida har ju fokus legat på Madeleines jobb med World Childhood Foundation och det har bara uträttats ett fåtal prinsessuppdrag. Därför har Madeleine också flera år i rad uteblivit från appanaget. Och visst har Madeleine tagit ett rejält kliv framåt. De senaste månaderna har vi sett henne mer än hela fjolåret samlat, även om mycket jobb har varit med Childhood och således inte prinsessjobb. Hovets dystra besked om prinsessan Madeleine. Senast i onsdags dök Madeleine upp igen, då hon besökte Min stora dag, som hon är beskyddare över. I början av veckan skrev hovet att hon hade möte med Childhood, och veckan dessförinnan var hon i New York. Men nu kommer ett dystert besked, efter Madeleines jobbspurt. I hovets officiella kalender går det nämligen att läsa att det kommer dröja innan vi ser henne igen. Den 2 december följer hon med resten av familjen till slottet, där Nobelstiftelsen ska presentera årets pristagare. Sedan är det först vid Nobelfesten som Madeleine dyker upp igen, och sen ekar det tomt. Madeleine kan givetvis göra jobb som inte ännu är inskrivet i kalendern, eller som skrivs in i sista sekund, så håll hoppet uppe.